Välkommen tillbaka till en ny video och idag så ska vi se hur mitt Minecraft-hus i överlevnad ser ut. Så jag har väl lite blommor vid ingången. Så, och vi behöver ta bort all snö. Det är viktigt att de mår bra i sitt hem. Nej, det är en blomma som har dött. Okej, okay. Så här ser vi ingången, vi har lite ugnar och så. Och här har jag smält massa grejer som vi sen kan gå vidare med det här till och crafta heter det, ja. Och sen kan vi då göra så här. Och då blir det 8 stycken och då kan vi göra 8 stycken såna här. Och då kan vi ju göra olika kopparblock. Det är så man kan göra en slab, exakt. Vi kan göra en slab och sen jag ska visa er sen varför jag gör det här. Vad finns det mer grejer? Nej, vi kan inte göra en trappa. Vad kan vi göra mer för grejer? Vi kan göra såna här grejer. Och så kan vi göra en sån här. Så. Och då ska... Åh, gud vad fint det ser ut på morgonen. Och det här är nämligen mitt rum där jag gör lite grejer. Hur vi kan göra så. Och sen så. Oj. Och sen så. Så det här är liksom mitt experimentrum där vi har massa grejer. Så här ser rummet ut. Men jag har såklart ännu fler rum. Så... Här har jag gjort en grotta liksom rakt fram. Så vi kan liksom gräva typ rakt fram i berget. Och sen här har vi en grotta ner. Det är hittat lite i koppar och kol. Sen har vi en till grotta ner. Men den har jag bara förberett. Och jag tror vi ska nästan göra den. Vilket material har jag? Jag tror jag inte har tillräckligt med trä. Jag ska se, har vi lite, vad jag skulle leta efter, strunt samma. Vi går ner direkt och gräver efter grejer. Och det var här jag var först. Och det är ju viktigt också att ni ser mina vänner, så det är därför jag, så nu kommer jag att behöva, jag hittar koppar på direkten. Koppar. Yes. Här är granit. Mer koppar. Och jag vet inte om jag såg inte om det var några koppar där, men det var inte ens. Så, då kan vi fortsätta med vårt experiment rumsen. Och det är nästan typ helt färdigt. Och jag tror istället för min gamla serie där vi försöker bygga en stad, så tog vi en paus från det. Och vi har också tagit en paus från Broken Bones 5. Okej, vi får ta någon annan väg. Men jag tänker att vi spelar Broken Bones 5 imorgon och sen kan vi liksom fortsätta ha mer serier och ha som vanligt med Broken Bones 5. Ja, så får det vara.
Och råkade ta sönder facklan. Så. Och då gräver vi vidare. Alltså. Men alltså jag gräver här så kan jag ju liksom prata lite med er. Jag kan, alltså jag behöver liksom inte säga. Alltså det är inte så här. Jag grävde hit. Jag hittade koppar på direkten. Sen blev det vatten där. Och ja. Det är alltså, det förväntar jag mig inte. Nu ska jag bara säga så att det inte är något vatten här som stör mig. Nej. Så. Då har vi jättemycket koppar. Åh gud vad mitt spel laggar. Så. Ja. Då har vi en stack och 10 koppar. Och. Där har jag aldrig sagt till er men. Jag ska typ säga hur många år jag också har spelat Minecraft. Det är 3 år. Ja, det är det. Men alltså, det här är som värsta skräckfilmen. Att det händer 1000 grejer. Sen kommer det typ och säkert komma fram någon clown i Minecraft. Eller jag vet inte, för det laggar så mycket. Så jag tror det kanske kommer att komma en läskig clown eller något. Vad tror ni? Men vi har jättemycket grejer. Okej. Jag tror det finns mer koppar. För emellan de här så tror jag att det kommer att finnas mer. Ja. Och vi har nästan 2 stackar. 2 stackar mina vänner. Förut hade jag över 2 stackar också. Så det är ju helt perfekt. Eller vad tycker ni? Mina vänner. Men vi har hittat jättemycket koppar och grejer. Så jag tänker att jag ska visa er lite runt i själva naturen. Hur vi har det oss där jag bor. Så jag tänker inte säga något. Ni får se sen när jag kommer ut. Och jag är snart level 6 också. Nice. Så ni ser typ att själva grottan går in i berget. Herr kossa. Herr söta räv. Herr kyckling. Herr träd. Herr buske. Så vi har också. Går den in i berget. Så vi har. Och vi. Vi ska liksom göra mer grejer. Vi ska liksom göra här, allt det här till trä. Så det kommer vi att göra. Vi får hugga ner lite träd. Alltså känner ni. Min mus är inte så härlig. Okej. Men jag tänkte att det såg snyggt ut när jag hade 2 träbalkar inne vid huset. Eller gjort av trä. Så. Jag tror vi behöver hugga ner ganska många träd. För att det ska bli coolt. Jag hoppar upp här. Och. Jag tänker att ni får, men alltså jag hugger ner ett träd så kan ni skriva i kommentarsfältet vilket betyg ni ger Minecraft ifrån 1 till 10. Eller kanske 1 till 20. Ni får ha vilken skala ni vill, okej?
Ni får inte bara ha 1-10, det är bara jag som brukar säga så. De flesta brukar säga så. De brukar säga 1-10. Och snart så har vi jättemycket trä som vi kan arbeta med senare och göra väggar. Så det ska bli intressant att få göra väggar. För jag har ju bara mina jordgrejer, väggar, superduper väggar. Vänta, din villager, har du tappat bort din bibo? Har du lämnat din ägare här uppe på berget? Ja, tror det. Nej, det är bara en lama som har sprungit iväg från sin ägare. Shit. Herregud. Så får man inte göra. Man kan ju inte bara... Om ni var en lama, hade ni då sprungit ifrån er ägare? Jag tror ingen i era världen hade gjort det förutom den där laman. Eller vad tror ni? Då ska vi gå in i mitt hus och så ska vi gå bort till min crafting table. Och så ska vi bara bam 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 bam. Så. Sen ska vi bara bam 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 bam. Så, och då ska vi hugga ut alla väggar. Och det börjar bli natt. Som sagt. Så vi kommer nog ha facklor inne i det här huset, så det ska vi fixa. Vi kan typ ha en, det börjar bli lite, det är lite mörkt här känner, så vi kan typ ha, göra så. Sen kan vi, och sen är det typ bara det vi behöver göra. Men då kanske vi ska börja med att göra så här. För då kan vi sen göra så här och sätta en fackla där. Så blir det så där. Nu är det natt ute. Det är, jag spelar utan zombies, oroa er inte. Nej, man kan inte lägga den där. Det är mycket med mycket saker jag inte vet med Minecraft. Och det ska inte bara se snyggt ut, utan man ska verkligen veta att jag har gjort ordentligt. Så jag ska inte fylla på där bara, för det är ju sten här och det är inte bra. Och sen kan man ha sten som golv, för det kan typ vara som en, oj, det kan vara typ som en matta över hela golvet. Så det blir nog snyggt. Och det är en sak som gör huset ger väldigt snyggt att ha sten på golvet. Det kanske låter lite knasigt, men det är så. Så. Och vi kommer ju att bygga större. Vi kommer ju att bygga ut. Jag kommer att bygga ut huset senare, men det är så här idag. Men det ser ju fortfarande ganska snyggt ut. Jag har massvis med timmar kvar på att spendera det här huset. Så den här episoden kommer typ att handla om att jag försöker typ bygga ett hus. Jag försöker inte bygga en bas för, men ett hus åtminstone. För det kan bli coolt. Om man har ett hus att bo i. Och min spade har gått sönder. Fy tusan vad roligt det var. Eller jag, det är inte roligt alls. Att en spade går sönder liksom. Då gör vi sådär. Ja. Och jag tror de här blocken kommer nog precis räcka. Eller så kommer de precis att inte räcka. Jag vet inte.
Ja, det var precis att de inte räckte. Det var väldigt nära att de räckte i alla fall, så jag ska väl inte klaga. Och sen så ska vi göra så här. Det är ju en stor öppning, men det ska inte se så knasigt ut. För vi börjar med att ta bort den här väggen. Så. Ja. Där. Så där ja. Sen hoppar vi upp hit. Det är ju lite trä i berget. Och så får det tyvärr vara. Ja, det får vara så. Då går vi in igen. Det var nära att jag ramlade ner i ett hål. Ni kan, jag tror ni inte kan se just nu, men ja, det kan ni inte. Det är så tyvärr. Ibland kan man inte se allt i hela universum. Där. Då har vi byggt klart det där och då ska vi ta det här. Jag måste installera en facklamaskin för det är så mörkt. Eller vänta, nu kommer det bli jättemörkt för er här, men så får det vara. Vi kan göra så här och så här. Så, nu blev det bra. Och fint och fint och bra. Och då ska vi göra här. Vi behöver bara göra så här. För jag tycker stenarna, de passar ganska bra till en. Ni ska få se snart. Oj. Vad som kommer att hända? Vi kommer att få ett rum färdigt. Så. Och då ska vi bara göra så här. Ja. Och sen ska vi typ göra som lampor. Det här ut som lampor. Ja, det ser ju lite
lite ut som lampor. Om vi gör så här. Jag tror vi gör så här faktiskt. Då har vi 10 block av den här. Då, jag tror att det var precis att de räckte. Men jag tycker att vi ska ju inte se massa trä först och främst i berget. Så vi täpper igen det här. Så. Ja. Så vi ska inte se massa trä och grejer. Ah! Vad är det som händer? I Minecraft. Minecraft, du skrämde mig. Oh. Oj, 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 oj. Så. Sen ska vi också ta den andra raden om det är massa grejer där. Det ska liksom, jag tycker att det ska se lite övervuxet ut. Så vi kan typ göra lite så här. Ja. Så. Där. Vi får tyvärr ta bort blommorna nu. Men det får vara så. Så. Hej då mina vackra blommor. Ses inte igen, tror jag. Så. Så. Ni ser, det ser helt övervuxet ut. Så. Så det här man ska, så det här är synen man ska se. Eller hur? Inne vad ni tycker. Så. Vänta. Så. Det gick inte. Vi gör så här. Och sen tar vi typ 5 stycken såna här block. Så det är typ allt vi behöver. Så. Och sen ska vi bara göra lite så här. Ja. Och sen slänger vi ut lite jord. Och vi gör
eller Stian. Vi gör så där. Nej, vi gör så här. Sen sätter vi typ den där. Ja, så. Där. Och det börjar bli natt. Vänta. Hörrni, om man slår på den här blir det rött. Beep boop, beep boop. Ellis, du har gjort ett brott. Han heter Ellis. Han bor i samhället Floda. Och nu ska vi gå och attackera han. För han har 1000 pengar och vi ska tjuva alla hans pengar. För vi är mantiter och vi är dumma. Det är inte så många... Nu pratar jag om jätteknasiga grejer, men det är inte så många pixlar på liksom snö. Antingen är så det är det typ 5 eller 4 eller en pixel, för här de vissa ser ju lite annorlunda ut med såna här på, men de har också 5 pixlar faktiskt. Och sen ska det här huset också vara lite galet. Så vi gör så. Där. Så det där var den här jättelånga videon. Så vi ses i nästa video. Hej då!